Jerusalem till Emmaus, en sträcka 10 kilometer lång. Vi gick och talade lågmält om vad som hänt och nynna på en melankolisk sång. Vi hörde inom oss ekot från det hammarslag som drev spikarna in i hans kropp. Och det gör starkare än de båda kvinnors ord, orden om att Jesus stått av. Vi hade förblindade ögon och bedrövade hjärta. När vi var halvvägs framme i Emmaus hörde vi stegen av en man som kom. Han undrar vad vi gick och tala om. Vi sa du måste väl vara en främling du, som inte vet vad som hänt. Då börjar han tala om skrifterna och förklara allting på ett nytt sätt. Vi hade förblindade ögon men brinnande hjärtan. När vi mot kvällen var framme i Emmaus så såg det ut som han ville gå. Men när vi bad honom länge och enträget så blev han kvar hos oss till slut ändå. När vi vid kvällsmaten låg vid ett dukat bord tog han bröd i